Så. Oh, Matti, I'm showing IP-adress. What the frick? Oj, här var det natt. Okej, okay, nu ska ni få se. Det här, nu ska ni få se det mest illegala som jag äger. Och det är den Minecraft-servern som jag spelar på, som jag inte ens äger överhuvudtaget. Men kommer ni ihåg att jag har spelat på typ Syncraft-servrar hur mycket som helst? Amen. Den tiden är förbi. Nu är det Gang Gang Minecraft som gäller. Det är The Cheese Bun som äger den här, ja. How do you like your new banana cookie? Förresten, The Cheese Bun. Nu har du, vad är det där? Du är ettårsprenumeranten. Den är rosa. Så här har jag och Alex, våran hund, som heter Harald, som inte har fått en name tag än. Vi kanske borde sätta den. Jag har ju tre stycken. Det kan vi göra det första vi gör. Så ska vi se. Jag ska visa er vad det är vi har byggt här. För, alltså, jag och Alex fick en, eller ska den heta verkligen? Nej, kan man inte ha ett sånt här ett konstigt AE? Hur gör man ett konstigt AE? Så att det blir Harald. Jag vill göra ett konstigt AE. Chilla. Vad är den där? AE letter. Där har vi den. Kan jag göra den? Yes. Harald. Så. Vad fan snackar jag om? Kolla. Harald. Där har vi Harald. Jo, Alex och jag, vi var lite trötta på det här med att när vi spelar på en multiplayer server så gör vi typ ingenting tillsammans ändå. Så det är som att man kör single player fast på multiplayer. Så vi bestämde oss för att bygga en bas ihop och dela på alla resurser och så. Så vi bestämde oss för att bygga ett jättestort, vänta, wait for it, hold on to your horses because they're gonna run away if you don't. Men fan är det som har lånat våran farm och placerat massa saplings överallt här? What the fuck? Okej, kolla. Vi bygger ett gigantiskt trä och det här är bara stammen än så länge. Och grenarna, sen ska vi ha ett stor lövträkrona här. So it's looking pretty nice. OMG är rätt reaktion, Torell09. Servern är inte öppen för allmänheten. Det är en stängd server. Det är Gang Gang som har den här. Kisban hade redan svarat på det, såg jag. Så. Hello, Torpa. How are you doing? Höst. Behövs inga löv. Sant. Oj, jävla jobbigt om man skulle ändra det här trädet efter säsongerna hela tiden. Så bara höst så är det rött liksom. Eller orangea löv. Och sen så på vintern så är det inga löv. Och sen så kommer det lite så här blommor och så på våren. Och sen så blir det en stor fyllig träkrona igen på sommaren. Så jag och Alex har jobbat på det här tillsammans. Men Alex har gjort det mesta. Alex är goofy heter han. På när vi spelar tillsammans. Och jag har byggt lite rötter. Men alltså typ det mesta så här upp har Alex byggt. Jag har hjälpt till att hugga mycket träd och så. Men sen jag har inte haft tid, jättemycket tid att spela ibland. Så att då har Alex byggt ganska mycket. Men jag har hjälpt till med resurser så mycket jag kan. Där borta har vi Timmys bas i distansen. Hey Karin Puffet, I am playing Minecraft because it was a long time ago. Så rötterna går ner så här i vattnet, ser ni. Wow, nu ska vi plocka energi härifrån. Fast det här var inte klart, ser jag. Det är bara en massa dirt. What the fuck. Och sen så, ja, så våran bas ska vara uppe i träkronan. Då ska vi flyga in med lightra och grejer. Vi kan gå upp och kolla hur det ser ut där uppe. Vad jag har gjort idag? Idag så sov jag tills jag vaknade för att jag var trött. Och sen så har jag fixat med så här, alltså lite kontorsarbete, behind the scenes stuff, tråkiga saker som man måste göra också när man håller på med YouTube. Så vi började med att bygga den här cylindern hela vägen upp så att vi skulle kunna ha någonting att utgå ifrån. Och vi vill ha en, liksom en jämn form att börja med. Så jag vet inte, vi kommer säkert att riva ner den här sen, för att om man går ut här så ser man att det är mycket bredare utrymme här ute. Så det kan vi säkert göra. Men vi har den kvar så länge. Så vi åker upp här. Nej, det kan man inte. Inte bra om namn. Men det är inte bara jag som bor i trädet. Alex, I'm Goofy, som sagt, bor också i det här trädet. Jag ska höja lite i Minecraft, tror jag. Där ska jag. Jag brukar vara på typ 30. Så, och sen kommer vi ha olika saker ute på grenarna. Så kanske en gren här är ett enchantment-rum.
Ett annat är kanske där vi har några villagers som vi kan trada med och sådana saker. Och sen så har vi en main attraction i mitten liksom. Det kan bli ganska coolt. Det ser väldigt coolt upp. Det är coolt ut här uppifrån också. Och där har vi våran träfarm som man får gå och hugga själv. Och ja, det får man göra på den här träfarmen också. Men det här är en sån här. Plantera ett träd, den skyfflas åt sidan. Och sen så blir det ett stort block av träd. Där nere är våran lilla mine. Vi har lite farms. Alltså vi har fokuserat mest på att bygga det här trädet. Längre än så har vi typ inte kommit. Det är ett ganska stort träd, jajamän. Och nu får jag inte landa på hareld här bara. Jag ska visa er en till sak här. Eller jag ska visa er lite mer grejer. Sen tror jag att jag ska gå och mina en hel del. För vi behöver ha lite mer diamanter och grejer. Jag vet inte hur mycket trä vi har. Nej, jag spelar inte på min survival-värld idag. Jag ska spela på den. Oh no, hello. Hello. Hej, Akior. Jag ska försöka spela in Minecraft på min vanliga survival-värld imorgon. Är min plan. Så här står man och så bara lassar man in en... I am Mr. Stream Sniper. No kill, please. Så du sätter igång den här dispensern. Och så bara lassar du in en sån. Och när den väl växer upp sen så bim shalabam så kommer den att flyttas ut dit. Så står man bara och bim, bim, bim. It's very nice. Det är många som är ganska så här bara, varför har du inte gjort en ny Minecraft-video på hur länge som helst? Och jag har bara inte haft lust att spela på min vanliga värld. Dels för att jag är 10 000 block hemifrån fortfarande vid den där jäkla mansionet. Jag har inte tagit mig hem därifrån än. Jag ska göra lite mer saker i det där mansionet innan jag drar därifrån. Men, och sen så bara, ja, nu ska jag spela Minecraft. Då vill jag hellre spela på den här servern där vi liksom kan göra lite progress. Och progressen syns för dem som är på servern. Så där funkar det. Den byggs ut hela vägen till det här blocket. Och sen ska man riva det och då är det mycket lättare. Men vi har ganska mycket träd nu. Det jobbiga är att vi har gjort alla såna här träd till oak wood. Så att det är bark på alla sidor. Så utav 4 såna här oak logs så blir det bara 3 stycken såna oak woods tror jag, så vi förlorar massor. Började du spela Minecraft bara för att PewDiePie började? Nej. Jag började, jo, fast nej. Både ja och nej. Alltså jag har alltid spelat Minecraft passivt typ, och i vissa fall, alltså vissa gånger har jag spelat det mer intensivt än andra. Men sen när han gjorde sin survival så här single player värld så jag bara, jag har glömt bort hur kul det är att spela Minecraft på en single player värld som jag gjorde först när jag skaffade Minecraft. Så då blev jag inspirerad och jag bara, fan, men jag kan säkert också göra en sån serie som är rolig att kolla på. Men just Minecraft Hardcore Survival VR, det var en idé som jag hade haft länge innan, men jag hade bara inte orkat göra den. Men sen så bara, okej, nu får Minecraft hype. Nu är det väl det bästa tillfälle att göra den. Så då gjorde jag den. And that's the story of how Martin Boom became a Minecraft YouTuber. Not, he's not a Minecraft YouTuber. He will never be. Just det. Vi ska göra så här. Design. Nu har du hittat min hemlighet. Jag började spela Minecraft bara för att Polsky gjorde det. För alla vet ju att Polsky är den största Minecraft-youtubern, inte bara i Sverige utan i världen. Det är ingen som spelar Minecraft så bra som Polsky gör. De döpte ju faktiskt Minecraft efter Polsky. Hans fullständiga namn är ju Polsky Minecraft. Nej, det är inte sant. Polsky Epic Gamer Minecraft. Så tog de bara hans sista, liksom hans efternamn där. Och så blev det spelet. Ofta kollar du vad folk skriver på Discord. Varje dag. Jag går alltid in och läser. Men vissa av de textkanalerna som är typ så här frågor eller fanmail, de kollar jag bara på. Och sen så vet jag att, alltså fanmailen är ju till för att typ bara läsa och se vad folk tycker och tänker. Om de har någon kritik, eller om de bara vill säga någonting snällt, eller om de bara har någonting på hjärtat, så går jag in och läser det. Det är inte till för att svaras på. Frågorna är för att svara på i framtida videos, vilket jag har gjort en gång. Måste komma igång lite mer med det. Hur länge ska du streama? Alltså, inte superlänge. Jag ska iväg sen som sagt. Och sen så ska jag imorgon bara sätta igång och spela in videos och sånt igen. För nu har det gått ett tag sen jag gjorde det.
Ett problem som jag har nu dock är att mitt VR är trasigt. I don't know why. En av min basstation, alltså för er som har ett VR eller har testat det någon gång, så är det som två stationer. Jag vet inte om man ser den ena. Nej, det gör man inte. Men det sitter liksom som två stationer som skickar ut laserstrålar så att den ska kunna synka vart du är någonstans i rummet när du spelar. Och den ena av den lyser rött och säger: ja, det är någonting fel med din basstation. Pröva att starta om den. Och så har jag prövat att starta om den och så funkar den inte ändå. Den bara blinkar rött och den ska lysa liksom en klar grön färg. Så då blev jag lite nervös och sen så tror jag nu att den är trasig. Så jag ska testa med att koppla ihop dem med en kabel. För det kan man göra också. Det går att ha dem trådlöst som jag har dem nu och alltid haft. Men så kan man också synka ihop dem med en kabel. Så jag ska testa där först. Funkar inte det, då får jag väl skicka in den på lagning. Tjena Rodde. Jag har haft en bra dag. Lite trött bara, men det känns bra. Jag streamar med OBS. Spelar in med OBS och med... vad fan heter det? Mirelis Action. När jag spelar in typ Minecraft till exempel. Då spelar jag in med OBS. För att där är så små korta sekvenser. Eller... alltså det finns två sätt som jag spelar in på. Antingen så spelar jag in när jag trycker spela in. Och så spelar jag in i mellan 30 minuter till 60 minuter. Och sen så klipper jag ner det. Eller om jag vet att det är någonting som kommer ta lång tid att spela in, det kommer vara olika sekvenser som i Minecraft. Jag bygger någonting och sen samlar material till något annat och sen bygger det. Då vill jag inte liksom spela in i 8 timmar och behöva klippa ner det. Så därför använder jag mig av OBS istället. Spelar in när det är någonting, när någonting händer som är värt att se. Eller när jag ska gå över till någonting annat. Och sen så bara lägger jag ihop det och då använder jag OBS. Redigerar med Adobe Premiere. Och just det, nu skulle jag visa här. Det här är vår lilla branch mine. Den här ska vi fixa till så den blir snyggare, tror jag. Kanske också ska koppla ihop den med trädet så att man liksom går ner i branch minen i trädet. Det tror jag blir bättre. Men så här ser den ut just nu. Väldigt ful faktiskt, om jag ska vara ärlig. Och det är jag som har byggt den, så jag får säga det. Jag och min kompis ska skapa och programmera ett skräckspel. Kommer du spela det då? Ja, kanske. Gå med i Discorden och sen skickar något meddelande i någon av textkanalerna om det, så kan jag nog spela det. Där jag inte spelar, jag spelar inte sådana här spel som är liksom, jag gjorde ett spel i, alltså typ freegamemaker.com liksom. Sådana spel kommer jag typ inte spela på kanalen, men om det är någon som liksom har byggt ett spel från grunden så kommer jag definitivt att testa det. Väldigt taggad på att läsa det, vad svårt måste säga Ronny. Lite förkyld, damn it. Okej, jag ska visa skelettfarmen. Den är faktiskt jäkligt bra. Och det är därför jag har sån här gear. Jag ska bojkotta Diamond Armor på den här servern och bara köra chainmail. Det enda som fattas för mig nu är en chainmail huvudbonad. Hello Mr. Oskrut. Så på mina boots så har jag Depth Strider 3, Protection 4, Unbreaking 3. Tycker ni att Depth Strider är bäst eller tycker ni att Featherfalling är bäst? Sen har jag Blast Protection på den och Unbreaking 3. Här har Protection 4, Thorns 2. Borde ha Thorns 3 egentligen och sen Unbreaking 3. Och på min Golden Helmet har jag Aquafinity, Fire Protection 3 och Respiration 2. Tjena Panda, how you doing? I'm Goofy och Martin Bums privata skelettfarm. Så går man in här, vi har en liten enchantmentstation. Här har jag enchantat några böcker. Vi har Respiration 3, Loyalty 3, Power 4 och en bok som vi kan enchanta. Och här kan vi grindstona bort saker. Går man ner här. That's a good price, tänkte jag säga, Chasebun. Men that's a good tip. I will try it out. Guld är snabbare än dia. Ja, men det går sönder snabbare än dia också. Have fun in Rust. I hope you don't get raided, Askerut. Här då Pixelepsi. Synd att det måste gå. Alltså kolla här. Står man här med ett lootingsvärd så får man ganska mycket saker. Ganska mycket pilar att använda sig av. Och sen så har vi ben i mängder. Och här har vi lite armor. Och det där är massa andra saker. Så allting hamnar i det här lilla storage-systemet. All guld armor som släpps så av enchantas först och sen slängs det i här och så kommer det ut som gold nuggets här.
i blastfurnacen och blastfurnacen powers av alla de här jäkla pilbågarna som man får. Så so that's the little thing here. Jävligt många kister faktiskt. Och sen här hamnar alla skeletten och jag bara smaskar dem så där. Och så tar jag experiencen och så hamnar allting där. Och det är alltså skelettfarm. Skelett, att bara döda skelett så här. Det är faktiskt bra med XP alltså. Så här ser det. Jag tror jag kan se in här. Ja, så här ser det ut. Där är spånaren. Får en massa vatten. De åker ner och sen så åker de upp. Så faller de ner så kan man slå ihjäl dem ett slag. Pang. Super nice. Nu ska vi se. Men som sagt, det saknas fortfarande chainmail helmet. Vi har massa chainmail grejer här. Så jag tror att vi kanske kommer starta en exklusiv shop med chainmail. För Alex har också chainmail armor på sig. Jag har en very many money som har fortune 3 för 25. En vanlig silk touch pickaxe med efficiency 5 och silk touch breaking 3. Diamond shovel efficiency 5, silk touch. En bra yxa, ett helt okej svärd och en helt dålig båge faktiskt. Men nu så ska jag nog gå och mina. Och kolla, en med chainmail. Kan vi få någon hjälm? Nej, fick boots fick vi. Damn it. Jag lägger i det här så. Och jag måste nog ha lite pilar förresten, kommer på. Kan du spela Cube World? Jag får se, om jag tröttnar på Minecraft kanske jag byter till Cube World. Men jag har lite problem. Jag har ju två gubbar, eller jag har faktiskt tre gubbar nu. Jag har testat lite olika klasser. Så, och jag är en groda på allihopa. Ena klassen är ju den som vi spelar med först, som var Ranger. Andra klassen är Rogue, som jag körde med Kim. Och det är den som jag kommer fortsätta spela på, tror jag. För det var roligare att spela Rogue än vad det var att spela Ranger, tycker jag. Sen så har jag även testat nu att köra Mage. Fast jag tycker inte att det är lika kul. Så jag tror jag kommer sluta spela på den gubben. Men ett problem med den gubben som jag kör Range på är att jag råkade sälja mitt legendariska vapen som jag hade. Jag vet inte hur jag lyckades med det. Så nu har jag inget vapen. Och jag vet inte hur jag ska göra. Så jag orkar typ inte spela på den gubben. Om jag kommer streama någon mer gång i veckan. Kanske faktiskt. Men jag har lite jobb att komma i fatt med först och främst. Okej, vart har jag min... Oh, jag ska ha med... Ja, jag vill nog ha med mig en liten crafting table. Yes, en crafting table. Ska jag ha med... Åh, oh, kolla! Åh, oh, jäklar! När fick vi den här musicdisken? Just, jag har ju ett nytt resource pack. Eller, Reezy och... Cheesebun. Har ju fixat ett resource pack. Eller jag tror att Reezy har fixat mycket och du hostar det, va? I don't know. Men hur fan är det man gör en jukebox nu då? Vi ska se. Vänta. Är det, och sen är det planka, va? Jag tror det är plankor också. Har vi några plankor? Den här kan ta. Det är jukebox. Fan, slösa en diamant på det här. Men det är det värt. Det kommer det vara värt för det som ni ska få höra nu. Okej, okay, så vi sätter den jukeboxen där. Och sen så pausar vi den här musiken. Hej. Vi tittar. Då pausar vi den så här. Okej, okay, lyssna noga nu. Som ramlar ner. Jag vet inte om jag orkar mer. Kommit så långt, jag så högt upp. Bra. Så jävla bra. Skitbra. Då kan man lyssna på musik i spelet. Holy moly. Och det finns massa låtar om man hittar alla skivor.
Vad skrev Hult? Jag såg inte vad Hult skrev. Jag missade det. Jag lägger in musikdisken igen. Now I'm going down to the mines. Har jag alltså? Jag skulle ha en jävla... typ utav... sköld. Det är det ordet jag försöker få fram här. Shield. Jag behöver verkligen mer diamanter alltså. How do I make shield? No one knows. Ge mig den. Ge mig den. Nu kan jag sköld. Tack. Have I done something? No. No, I don't yet. Du skrev någonting och jag missade vad du skrev. Tack så mycket, Twixy. Jag fattar ingenting, Hult. Du... Jag fattar inte heller någonting. Men... jag trodde att du menade att du hade hjälpt till också med texture packet. Och det kanske du har. I don't know. I så fall får du säga till. Oh, damn it. 1, 2, 3. Tack. Har jag inget... oh. Så, tack. Ge mig den. Tack. Så, ge mig den. Tack. Och sen där. Så, jag måste bara bygga ut den här ordentligt. Jag har inte rört texture packet. Okej. Okay. You don't have to get so defensive. Jag tyckte bara att det lät som... eller det, jag kollade bara dit i chatten en liten snabbis. Och då såg det ut som att du skrev... bara, va? Jag har ju också hjälpt till. På texture packet. Som att jag inte tackade dig liksom. But now I know. You haven't helped. You son of a pish. And that's fine. Let's fire the... Så... och sen en liten torch där, en liten torch där, and we're ready to roll. Snart. Okej, okay, jag ska kolla på, jag har inte kollat på det än, Hult. I will check it out and reply in a later fashion. Okej, okay, nu ska vi se. Frågan är om jag kan gå... jag testar den här först. Ska vi se. Kanske gå rakt in i själva skelettfarmen då. Och det är inte så kul. Very many, Hult. I hope it goes well. Jag köpte den här kepsen i Barcelona. Det står Boys in the Hood. Can you see? Because I'm the boy in the hood. Ska du till Dreamhack Winter Cheese eller? No, I don't know. What the fuck fell false advertisement? I'm sorry, Robin. But I don't think it that is what it what's it supposed to mean. Ha. ECE. I haven't heard the song. Har vi någon ny länk cheese på resource packet eller är det samma länk? Jag är taggad på Halo Infinite. Yes. You cannot clap my cheeks. They are unclappable. Okej. Okay. Jag vet inte ens vilket datum det är. Dreamhack Winter. Är det 30, börjar det 30 november? 28 till 1 december. Okej. Okay. That's a lie. MT Nanny. Det kommer ut 2020. Eller ja, om du menar nyår. Kommer det inte slutet av 2020 var det väl? Det är 2019 nu. Har dock varit nere lite. Okej. Okay. Om det är samma länk. Då finns länken i mina Minecraft-videos. De
5 senast eller någonting i alla fall. Oh, hello. Oh, I will damn it. Då hittar jag ingenting. Gick rakt in i skelettfarmen. Jag ska ha ett möte med en person på Dreamhack nu på fredag. Kolla om jag typ bara, om jag vill dit och vad jag skulle vilja göra i såna fall liksom, om vi ska ha någon så här meet and greet eller vad man ska hitta på. Jag ska bolla lite idéer då. Jag har inte helt 100% på att jag ska åka dit än, men det är typ 90% att jag ska dit. Design. Jag skulle ju aldrig vilja göra dig besviken, så nu har du hoppat upp till 98% chans att jag ska dit. Mannen, du borde. Jo, men sen handlar det om jag kan. Yo, mamma. Hello. I entrén, ja. Jag var på Dreamhack Winter förra året, bara över en dag typ. Och om jag ska dit så måste jag ha någonting att göra där, känner jag. För då gick jag och Polski bara runt typ. Han hade några grejer som han skulle göra, men jag hade ingenting planerat. Så jag gick bara runt och det kändes liksom lite så där att bara gå runt där. Jag skulle gärna vilja, alltså, det fanns ju mycket saker att göra, men på en dag hinner man inte göra så himla mycket. Så jag vill liksom känna att okej, okay, jag ska dit, jag ska ha en meet and greet, jag ska streama eller någonting sånt där. Så jag har någonting planerat liksom. Skönt att du har pratat med någon, Ronny. Det är riktigt bra. Det är ju det man brukar säga, att man ska gå och prata med någon. Och det hjälper mer än vad man tror. Så skönt att du liksom har kommit så långt att du kan prata med folk om det. Sant, design. Det var höjdpunkten. Men det jag menar är liksom att bara åka dit och inte ha någon plan en gång till. Känns som att, okej, då har jag gjort det. Nu vill jag göra någonting också. Det blir making sense. Okej, nu kommer jag verkligen förstöra den om jag går in där. God damn it. Vad fan, Robin? Stop with that. The feds can be listening. Jag spelar på en multiplayer värld där jag och några kompisar spelar. Vi är typ 15 pers totalt, tror jag. You have the cheesebun here as well. He's sleeping in his profile picture there. Jaha. Det är sjukt om jag skulle säga det till hon som jag ska möta mig på fredag, bara, jag skulle gärna vilja ha liksom så här, du vet, som när presidenten går runt och pussar på bebisars huvud. En sån meet and greet skulle jag vilja ha. Då får jag nog inte komma till Dreamhack, tror jag. Jag känner av att jag har rest, alltså jag är ganska trött, seg i skallen. Jag, för er som inte vet, så var jag i Spanien nu i några dagar i Barcelona och kollade på när Annas pappa körde Ironman triathlon. Så det var därför vi åkte dit, för att heja på honom. Och sen så var vi också inne i stan i Barcelona och kolla runt lite, sightseeingade lite och
kom hem, och jag kom hem igår kväll. Gjorde jag. Det kunde ha gått, det har gått bättre för honom. Han hade varit förkyld och han fick ont i ryggen vid när han sprang. Så det var inte optimalt, men det gick ändå bra. Jag tror att han fick en tid. Hallå? Hej. Ja, tack. Du säger hej. Brun det ser ut. Ja. Nej, jag ser som likblek. Nej. Sims. Hej Stamsite. Hej allesammans. Jag berättade precis om din pappa som körde Ironman. Mm-hmm. Vad fick han för tid nu? 9.51. 9.51, ja. 9 timmar och 51 minuter. Och det är... Hej Stammy! Hej Stammy! Det är hur lång simning? 4 kilometer. 4 kilometer simning. Mm. 3,9 kilometer. Och han cyklar 18 mil. Mm. Cyklar 18 mil och springer... 4,2 mil. That's a very good price. 100 baby challenge. När? I wonder too. Ditt fel att vi inte spelar in. Nej, jag, vi har haft lite problem med att spela in 100 baby challenge för att jag har haft problem med ljudet. Och nu måste jag fixa så att vi båda kan höra i varsina hörlurar. Men jag har inte fixat det än, because I'm a lazy boy. And that's the reason. Det är ett helt sjukt race. Ja, det är det faktiskt. Vad fick den personen som hade bäst tid? Jag vet inte, han gjorde väl på 8.30 kanske. Åh jäklar alltså. Mm. Ja, det är skitspännande att se faktiskt. Och, det var kul att kolla på. Hej då. Så där var jag och kollade på det och det var intressant och det, jag fattar inte hur man orkar. Jag tror att det är så här att för att du ska få titeln Iron Man så måste du springa in i mål under 16 timmar. Annars räknas det inte. Jag kollade på recaps av Minecon. Jag vet vad som ska hända i Nether och sådär. Annars så har jag inte superbra. Damn it! In i skelettfarmen igen! Vem kör du Q-World med? Jag kör med Kim. Men typ till helgen tror jag att vi... What the fuck are you doing here? Till helgen tror jag att vi kommer spela jag, Kim och Alex. Alltså samma Alex som... som jag bygger det här stora trädet med. Så Q-World har ju fått super mycket kritik och det är kritik alltså som jag verkligen fattar alltså. Men alltså jag gick med i den subredditen Q-World. Och de som skriver saker där, alltså det är ju sjuka människor i många fall. Bara, den där jävla idioten som har utvecklat det här spelet, han har bara stuckit med pengarna. Han, jag vet att han var deprimerad, men han ska fan hålla oss accountable för det han har gjort. Man kan inte hålla på så här. Alltså typ dödshot och såna här grejer. Bara, lägg av, det är ett spel. Bara, det är, antingen så gillar du det som det är, eller så får du väl gå vidare med ditt liv. Spela alfan hur länge du vill liksom. Men jag tycker ändå att det är kul. Jag känner, ser, folk säger att the XP grind är borta i Cube World, men jag känner att det är ännu mer grind nu för att, alltså som gör det svårare att levela, för att du måste hitta de här artefakterna, men sen också så tycker jag att man ska fokusera på att skaffa sådana här plus gear i varje region, för om du skaffar plus gear i varje region då räcker den sig ju till nästa region, så hittar du plus gear i den regionen. Och då kan du komma vidare till nästa region. Och där plus gear gör är att du kan ha med dig din gear över i regionerna liksom.
det behövs mer. Alltså jag håller med där. Jag tycker att alltså han borde göra så här typ en uppdatering varannan månad eller någonting där han lägger till någonting liksom. Hålla spelet fräscht. Men alltså jag ser inte superstort problem med den här region locken som alla ser liksom. Visst, man blev lite ledsen första gången man såg att alla grejer försvann. Det jag kan önska dock är att han liksom gör så att man kan behålla typ båten och det. För det är jobbigt att börja springa och leta efter dem igen. För då bara, för det är ju de som gör att det går lättare att ta sig fram genom världen. Och om du går tillbaka till att du måste springa runt överallt, då kan det vara lite segt. Men just det att gear är locked till regions, det tycker jag inte är superfarligt faktiskt. Jag tror att han ville göra det likt Breath of the Wild, fast på sitt egna sätt. För i Breath of the Wild så är det liksom, i alla fall alla vapen som du använder har ju en durability, så de går ju sönder till slut. Du kan ju inte spara på ett legendariskt svärd hur länge som helst, för det kommer gå slut, liksom gå sönder till slut. Josef är väl också med och bygger. Ja, men inte på trädet. Han bygger på ett annat ställe. Det är sant. Alltså det artefakterna är lite för litet mål. Stämmer, jag håller med. Men det kunde ha varit värre. Alltså jag tröttnade ganska snabbt på alfan, för där fanns ju verkligen ingenting att göra. Men folk säger att alfan var det bästa. Alltså visst, det var kul med XP och så här, man såg att man gick upp i level och såna saker. Men jag skulle inte kunna gå tillbaka till att spela alfan nu, känner jag. Rent spontant. Men som sagt, ett större mål. Ja, jag tycker att artefakterna borde ge lite mer också. Inte bara plus ett liksom. Det ger typ 5% mer climbing speed eller någonting. Utan de borde ge mer. De kanske borde ge i damage också. Typ en grund damage liksom, som du ökar. Eller att du kan få upp staminan om du är typ ja, eller manan då, om du är mage liksom. För du använder mycket mana när du är mage. Så då bara, ja, nu får du plus så att du har tillgång till mer mana eller någonting. Hej Elin, welcome to the show. Men ja, det finns mycket potential, men jag tror att folk bara är väldigt snabba med att döma han Wally som utvecklar spelet. Att bara, ja, han har stuckit med pengarna. Han kommer aldrig göra någonting. Han lämnade oss för 6 år sedan. Men sen så ska ju han liksom, han ska ju inte kritiseras heller. För att släppa en alfa för 6 år sedan och sen bara gå helt in the dark är inte så bra när man ska utveckla ett spel. Alltså som har alfa backers liksom. Oj, kommer jag komma undan? Yes. För communityt kunde ju ha varit med och säga liksom vad de tycker. De kunde ha liksom peppa på liksom, kör på det här med skill tree och XP om man nu ville ha det. Men ja. Veva på Hult. I hope it goes well. Du kommer ihåg att vi hade de där extra facecam grejerna va? Om du vill klippa in dem liksom, om det blir tillfälle, så har du ju dem. Nej, precis. Det är det som... Oh, hello! Welcome to the show! Addemannen! Med epic Fortnite moment på 18 månader. Resubscribe. Tack så mycket, Addemannen. Nu har du en ny banankaka som har... en bajskorv. Det får man när man har varit prenumerant i 1,5 år. Nu har en bajskorv på din banankaka. Korka. Banankaka. Det betyder att jag har bajsat på dig. Ja, nej, alltså som sagt, alla som hade köpt alfan för 6 år sedan behövde ju inte betala igen. Men jag såg typ när de som körde closed beta innan det spelet släpptes för the public sa ju liksom såhär, bara, ah, jag ska köpa spelet när det kommer ut så att jag bara kan refunda det och lägga en bad negative review. Så att de har ju liksom så här. Det var typ planerat att det skulle få dålig kritik på Steam och därför har typ så här 40% nu i ratings. Så ja.
Och sen så måste man ju tänka på också att han var ju, han och hans fru är det som har utvecklat spelet tillsammans. Liksom att utveckla ett så pass bra spel som ändå flytt på väldigt bra, måste jag säga. Alltså jag har inte haft någon FPS dropp eller någonting, något sånt. Vi har sett folk som har klagat på det, men jag har inte märkt av någonting. Jag tycker det flyter på väldigt bra och det liksom smooth controls. Allting känns jäkligt bra. Och då är det en, nästan två personer bara som har jobbat på spelet. Fan, har inte jag någon hink med mig? Det var ju jävligt dumt. Herr dammit! Herr dammit! Mycket bättre optimerad än Minecraft, ja. That's true. Jag såg faktiskt att i och för sig, jag vet inte om det var fake eller inte. Det kanske skulle ha kollat upp. Men jag såg en screenshot från att Notch hade frågat, han som utvecklade Cube World, typ när Cube World släppte, när han släppte Alphan, så hade Notch frågat honom om vill du komma och börja jobba på Mojang liksom. Men han hade tackat nej för att han ville fortsätta att vara independent creator. Så undrar hur Minecraft hade sett ut då. Eller nej, det, han hade jobbat på Cube World under Mojang, tror jag. Så jag undrar hur Cube World hade sett ut om Mojang hade varit inne och pillat i det. Ja, alltså det finns, kan man ändra några grafikinställningar på Cube World? Det har jag inte ens tänkt på. Jag lärde mig häromdagen att man kan ändra GUI-scalen. Det visste inte jag. Så jag hade ju haft jättelitet, men nu har jag ökat den. Oh, damn it, I need the water here. Don't shoot me down. Shoot me down. But I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. Just det, Stamsite, förresten, vi får boka in någon tid. Antingen den här veckan eller nästa vecka när vi kör Mario Multiplayer Versus. Om den uppdateringen hade kommit. Har lite saker jag måste komma igång med först. Men sen så kan vi nog köra det. Det kommer nog bli nice. Den är ute redan. Bra. Då ska du få stryk. Alla vet att det är jag som kommer få stryk. Om vi skulle liksom jämföra hur många världsrekord vi har, så har jag nog 0 kvar. Och du har i alla fall 50 kvar kanske. Big Mario Maker moment, ja. Men jag måste uppdatera mitt spel då. Såklart. Men sen undrar jag, är det så här, får vi välja vilken bana vi kör eller är det random? Ja, jo, det är sant. Vi får välja svårighetsgrad. Ah, super expert alltså. Hello, Gluten. Hello, Gluten. How are you doing? Jag såg inte ens att du var. Här skrev du. Vad skete där jag skrev? Jag skete alltid där du skriver. Men alltså vanliga Zelda, där kommer till lite Link's Awakening remake. Jag hann inte göra någon wisp. Tyvärr. So that's why I'm streaming now. För någonting ska man väl få. Eller? Sen bara. Ja. Det är verkligen jämförbart att jag sitter här och spelar Minecraft och minar gentemot att göra en video som jag har redigerat och lagt ner mycket energi på. Yes, it's equal. Don't say it isn't. Kan jag få hitta diamant? Det är för fan ingen diamant någonstans här.
Oh! Skräms, kom inte nära för fan. Gate. Och jävlar, ta det lugnt. Yes. Boy. Very many, I'll take it. Vad fan gjorde han här inne? Oh. I see a creeper boy. Haha. You suck. I win. I'm the best. Wululu. Bottinboom. Fan, jag blir alltid så förvånad när jag ser Bottinboom i chatten. Jag har fortfarande inte fixat det där än, så vi ska ta bort Fossabot ordentligt. That's me procrastinating things. Nej, men eller procrastinating, det är mest att jag lägger 100% fokus på att göra videos först och främst, och sen bara ja, allting det löser framtida Mattinboom, sen allting annat. Han kommer ha tid för det. Men det dåtida Mattinboom inte vet då är att framtida Mattinboom också måste göra videos. What? How could it be possible? Yes, I do. Och det, han kom... Hubbe kom verkligen i rättan tid för att... Alltså... Den senaste tiden har fan varit helt kaos också. Alltså, jag tyckte det var kaos nu i våras. Men det har fan varit kaos nu på hösten med saker att göra. Och hade jag inte haft Hult så hade det blivit väldigt kort om videos. Jag vet inte vart all tid försvinner bara. Alltid någonting på gång. Squeaky squad. Jag tror det är så sneaky squad. Vad sneaky? Sneaky squid squad? Squid squad. Jag kör på en server som man inte kan komma in på. Man inte heter Martin Boom. Är det någon av de andra som har tillgång till servern? Det har vi visst det. Marcus. Vi har träffats en gång. Damn it. Herregud. Jag tror att vi har sagt det här typ 5 gånger. Marcus. Alltså du har sagt såhär bara, fan vi måste ses snart, vi har ju inte sett någon gång sen du flyttade till Göteborg. Och jag bara, jo det har vi har spelat in, jag var med på din fredagsstream och sen så spelade vi in lite videos. Men det har du glömt. Vi spelade in min första VR-video hemma hos dig och vi spelar även in till din kanal när vi kör Super Mario 64 Green Demon Challenge. Vad fan är jag nu? God damn it. Men det var sjukt länge sedan. Ja, det var typ 2 år sedan. Nej, 1 år sedan. 2 år sedan var det. 2 år sedan. Helvete. Vad fan ska jag? Men ja, det var länge sedan. We need to do again. Vad fan är jag nu? Vart fasen var min branch mine? I have forgotten. Var det ner här? Var det här? No. I'm lost. Okej, okay, jag kommer ihåg att jag kollade dit. Är det ner här någonstans? Where is the branch mine? Oh, den är upp här tror jag. Okej, Hampus, bra. Tack för den som... ni kan nog faktiskt till och med ban that. Om ni orkar. Den Hampus.
So, thank you very many, many much. Jag ska springa tillbaka med det. Good use the banhammer. Vad blir nästa let's play? I don't know really. Jag har bara planerat fram till den här resan i Barcelona och nu så måste jag ta dagen imorgon och tänka, what the fuck, you like Baines? No, I don't like Baines. Stop putting signs here. Nu måste jag planera lite för de kommande veckorna vad jag ska spela in. Last of Us 2, det kanske blir en let's play innan Last of Us 2 för att Last of Us 2 har inte släppts än. Många tror att det har släppts för att det finns att köpa på PlayStation Store, men det är bara förhandsboka. Okej, nu så ska vi ju då hugga lite grejer här först och främst. Nej, vi ska slänga oss av lite grejer här först och främst. Så i med stone. I med den här fula stenen som jag aldrig använder. Så. Så. Har du byggt det trädet? Delvis, men det är mest Alex som har byggt på det. Vi bygger på det tillsammans. När släpps det? Nästa år. Tror jag. Bara i februari eller något. Har jag missat en DLC i Spider-Man? Har det kommit en ny nu? Det vore kul att komma tillbaka till det här spelet en liten tag faktiskt. Vad heter det DLC då? Jag kommer nog ha både fanart och dödsräknare på Last of Us 2. Nej, jag glömde mitt kaffe. Det var kallt. Hello, Nilash. How you doing? Vi ser hur mycket kol och grejer vi får då. Lycka till Karin förresten. Thank you. Köpte Hult nyss Arma. Hult. Var fan fick du 5000 spänn ifrån? Arma? Köpte du nyss Arma? Okej, okay, vänta, vart är det där? Den ska i, den ska i, den ska i. Smack, bam, boom. Och med Silver Lining körde väl jag? Eller var det den som jag inte körde? Rådde. I know Infinity War, yes. I have seen movie. Ja, Josef har börjat med så här omvänd psykologi nu och säger liksom, ja, men det är lugnt om du inte vill ha spelet. För att det är så han ska få dig att spela det. Hult. Nidavellir. Det ringer en klocka, men jag vet inte vad klockan säger. Om den säger bing eller bang eller bong. Så du får en lighta mig, Hult.
Jag spelade alla DLC. Aha. Ja, det vet jag. Då Hult. Jag sa att du använder omvänd psykologi, Josef, nu för att få folk att spela det här spelet du vill spela. Du säger, istället för att säga snälla skaffa det, så säger du ja, men det är lugnt, du behöver inte skaffa det, för att då känner folk bara åh, jag kanske ska skaffa det. Det är din nya taktik, tror jag. Am I wrong? Or am I right? Pusha extra om det är free to play. Lol. Oh, you maybe gonna build that on? Oh, very cool. Ja, gör lite mer så här saker tillsammans. It's more fun. Jag och Alex har haft jättekul. Vi har skrattat flera gånger. Minst. Minst. Slusk i medelhaken. Ja, det är det du säger så här, you're missing out, vi har så himla kul, du spelar det här spelet, då känner man ju liksom sig tvungen. Man vill inte missa att ha kul. Ingen vill ju missa att ha kul liksom. Och du bara, du kommer missa att ha så kul om du inte köper det här spelet. Då mår man ju dåligt. Du bara får alla må dåligt. Vad jävla vad grejer jag gjorde. Jag, Rob, Timmy och AJ har kul i Arma. Ja. Men jag har inte lust att spela Arma i alla fall. Det kan jag säga. Nu, här och sen. Okej. Okay. I med den där. I med lite torches. Där och där. Jag har bara en sån. Vart fan är min hink? Är min hink? Ser ni. Apex. Det var länge sedan jag körde Apex nu faktiskt. Säger ni Apex eller säger ni Apex? Apex Legends. Det heter väl Apex? Apex Legends. Säger du Apex? Det var jävligt konstigt sätt att säga det på. Apex. Xbox. Det låter som att säga Xbox fullt. Jag gillar att spela Xbox. Jag har spelat Apex Legends i Jamen. Ah, pass för lagen. Har det hänt någonting mer på GGMC liksom? Är det någon som har byggt någonting fancy smashy som jag inte har sett eller? Men inte på kanalen, nej. Bara på stream. Jag vet inte om det är så kul att se på kanalen, Wisp. Kanske man skulle göra ett hopklipp någon gång, men jag får se. Det skulle göra någonting. I have build villagers. Oh, have you build a trading hall? Just det var det jag skulle göra. Damn it. Where is that? Is it overhead of Josef? Det var här jag skulle bara lasso lite. So, give me all of your potatoes, cause I like potatoes, potatoes. Jävlar, vi måste ju föröka våra djur lite. Kind of meat that spawn. Yes, just let me handle my crops and I will let you handle the shops. Hey Falenis, how are you doing? Okej, jag vill sätta ett riktigt nice skott här på någon bara. Finns ingen som är lite långt ifrån som man kan försöka träffa eller? Jag vill testa den här bågen ordentligt. Jag vill inte skjuta en häst. Där har vi en creeper. Det är perfekt. Vänta. Ja, det var jävligt bra.
Headshot. Hörde ni det där eller? Headshot. Nice. Nice. Haha. Okej, ha det kul, Fesoj. Vi får höras snart igen. Slut, trött och blöt. Har det regnat? What? What? Så. I'm coming, cheese bun. Take a chill pill. I need to feed my animals. No. Damn it. Pang, pang. Varför har vi bara ett får för? Av ett får får man ingen får. Får bara ull. Kan någon förklara för mig också förresten varför man inte kan slänga i poisonous potatoes i en composter? Eller composter, hur du vill säga det. Det hade ju äntligen varit ett use för poisonous potato då. Den gör ju aldrig någonting. Jag ska lägga lite potatis här i. Så. Bort med potato. Det borde ju funka. Sorry Mithy. Det var inte meningen att skrämma sådär. Vi ska se. Nej, den dog innan jag fick skjuta den. Spindeln då. Vad fel. Okej, okay, jag har lagt till några nya ljudeffekter i mitt streamdeck, okej? Okay? I just want to juice them. Kan man lägga in ägg här? I guess not. Fuck off! Har du med en kyckling? Nice! Uff. Du vet inte när du var på att dö. Sen dog du. Så. Okej, nu kommer jag till spawn. Jag ska ta mig till spawn. Jag har en båt. Jag har en båt här. Fan blev förkyld för. F's in the chat for the little chicken boy. Okay, så där borta är Timmys bas. Jag tycker han bygger ganska bra för att liksom vara första gången han spelar Minecraft. Eller andra gången då. Så här borta är spawn. Där borta är en pillager. Yeah, hello. I am here now. Jag har ingen aning om vad det här är för bygge. Oh, that's the DJ-bun. Vad är det här? Vem är det som har byggt det här? What is this? I wanna know what this is. What the hell? What is this? Villager-hämtning. Jaha. It looks very official. Så Cheese ska visa sin trading hall nu. Den, jag tror, vad fan är det här? Så kan det inte se ut så här. Så. Nu är det fixt. Jag tror att det bara är Cheese som har jobbat på den. Och inte Hult. Hult har inte hjälpt till någonting på den här, tror jag. Eller? All cheese work. Oh, here is where they live. Och säljer de saker där eller?
Vad fan är det här? Are you selling cake? How much for a cake? No price. Vad fan tog cheeseband vägen nu då? Ditt lokala bakeri. Heter det inte bageri eller? Det är väl bageri, inte bakeri. Men okej. Okay. Det får väl vara bakeri då. Är det här ner? Okej. Okay. Oh, we have a staircase down to the villager. Oh, okej. Okay. Hello. Mending Kalle. Och då Mending Kalle. Jag har inte fattat det här med hur man döper villagers. 22 emerald och en bok för mending. Den här är inte ens döpt än. Cleric. Ja, nice. Super nice. Vad kommer du ha för business här då? Kommer det vara att man får gå hit och köpa? Eller kommer det vara att du får betala för att komma in? Eller kommer det bara vara privat? Jag vet inte riktigt än. Okej. Är det här Cheese's house? Ha det bra, Marma. Tack för att du kom förbi. Vem bor här? Vem bor här? Who lives here? Who goes there? Någon som har väldigt mycket nether quartz i alla fall. Ja, det var Cheese. Ska du sälja en nether quartz eller? Maybe. Är det Hults hus här uppe va? And you have a little lake here. It's very nice. Borde klina upp laken liksom, ha bara typ sand eller bara dirt. Någonting så det inte ser så fläckigt ut. Oh, this looks very nice. Hult's house. Hult's house looks very nice. Jag gillar det. Gör de här knapparna något eller? No, oh, okej. Okay. Oh. Inget namn på what is this? Ja, oh, du ska hänga av dig kläder. I get it. Smoker. Okej. Okay. Oh, there's downstairs. I wanna see upstairs. Okej, okay, här har han lite lagring på övervåningen. Det var okonventionellt. Mm, nice, nice. Here he lives. Här har han en katt. Han har en katt! Det är bra med mig. Hur är det med dig, Melfser? Åh, oh, här ska jag ha en liten patio kanske. Där man kan sova, hänga. Jätt. Kan du sova cheesy? In the bed. Så det blir dag. Ska jag gå den här vägen och kolla lite saker. Store ska vara där egentligen. I get your spaghetti. Här är spån. Det var här alla spånade. Här dog. Vänta, here dead the cheese bun 20 september 2019. Very good. First crafting bencheroni on the server, rip cheese. Det här kommer alltid stå här. Vi borde typ glasa in det här så att det är som en liten glaskupol för att det ska preserveras. Det var ett jävligt konstigt träd eller? Dubbelgren. Very weird. Vi ska se när... Eller vänta, först och främst ska vi gå ner här. Sen ska vi se när trädet spånar in bortåt oss. Bortåt oss. Här är jävla skumt ställe alltså. Det här alla weirdos får bo. Men vad fan är det här? Vilka är ni liksom? De här reflekterar de som bor här. Två kossor, en gris. Lennart med H. Det säger mycket. Jag tror att det är det här Josefs hem eller? Nej. Salus. Eller är det här Josefs hem? Det är Josef som bor här. Jävlar vad dörrar det är överallt. Ris och Salus bor här. Okej. Okay. What is this? I don't get how it works. You little shit. Okej, okay, här håller de på att fixa de grejer. Det här gillar jag, men... Ja, det är konstiga personer som bor här. What fuck? Vad är det här liksom? Och helt plötsligt så är det hästar i en grop. Vad står... Ja. Bra namn.
Här bor Glut och du, okej. Okay. Kan man komma ner här? Secret dungeon place. Så här lite farm alltså. Nice. Och vad har vi upp här? Okej. Okay. This looks very nice. Som en kall grotta liksom. What the? Oh, det är Adam. Det här såg jag när han byggde. Varför har han byggt ett... Eller jag såg att han har skickat en bild på det här. Varför har han byggt en stor pumpa kista? This is my question. Vad är det han har här inne? Är det här han ska hålla alla sina pumper eller? Maybe. Man kan tyvärr inte joina den här servern, kraken. Okej. Okay. Varför springer man så långsamt på isen? Okay. Jag har en zombie här någonstans. Stay the frick away from me. I have the power of God and enemy on my side. Okay, vad där? Är det här Josef? Eller vem bor här inne? Shikari, va? Vem är Shikari? Shikari, jag vet inte om jag uttalar det där. Är det här Josef eller? Jävlar! Det var mina tror jag. Joink. Nej, jag skojar bara. Eller ja, vi gör sådär. Jag kan ta dem där. Eller så gör vi så. Jag har inte tagit något. Damn it! Jag hamnar i min hotbar. Jag har en kyckling. Var är den då? Ja, där eller? Är någon av dem här? Jag ser ingen kikare. Where is it? Där! Found it! Hello! I have. Oh, sorry. Ja, det blev en liten. Nice. Okej, men... Jag har fortfarande inte fattat vilket hus som är Josefs. Point me in the general direction. I did not steal your diamond. Just petted them. Är det här? Är det här Josefs? Jag trodde ni sa att det här var Ris och Adams. Eller Ris och Salus. Är det här Ris och Salus? Oh. What the fuck is this? Ah! No! De bor bredvid, okej. Okay. Good to know. Just det, här är en liten väg ut. Very nice. Vi ska kolla till Tim istället. Ah, jag tycker Tim istället är ganska coolt faktiskt. He's very good. Very good builder. Vad är det här då? Är det här en liten general mine liksom? Oh, hello. What happened to hello? Ah, det är några som minar ditåt, okej. Okay. Jag är ingen tjuv. Alla kallar mig för tjuv, men jag har inte tjuvat någonting. Just det, och här bor Timmy. Ja. Och nu ser man vårat träd uppenbara sig där borta också. Och så får en good look på det. Kolla. Ja, det ser lite halvt ut. Ladda in helt då. Come on. Så där, lite till där uppe bara. Så. Titta vad coolt det ser ut. Så sen tänker jag att det ska vara världens trädkrona så här. Det var asnice. Varför är det Mattinbum utan R? I don't get that question. Please tell it more specifically. Okej. Okay. Vad fan har han en piska här? Piskar du dina får, Timmy, eller? That's not allowed on this Christian server. Okej, hur fan kommer man upp här? Här. Wee. Very nice. Ja, men jag gillar det ändå. Nå, det är väl servern än så länge. Det är typ... Alltså... De där borta. Cheese, Hult och alla dem. De bygger lite mer medieval looking stad. Alltså typ...
Det var Timmys fel. Så de bygger som en liten by där borta. Och sen vi bygger lite större träd då som sagt. Och Timmy bygger den här lilla slottgrejen. Om man kallar det basen. It looks very cool. I did not grieve, it was not on purpose. Men jag vet fortfarande inte varför det här huset är kvar. Det stör den sköna vyn av vårt fina träd. Som är här. Vårt underbart vackra träd. Hej Alex Blander. I'm just playing a little on the server. Vi kan in på servern, just nu är det Cheese och jag. Jag vet dock inte hur det är möjligt att Cheesepan kan ha ögon som blundar där. Men när man ser honom i spelet så är de öppna. How does that work? Hur har det varit på dina första dagar på jobbet, Alex Blander? Han har solbrillor. Oh, han har solbrillor in-game. I get the spaghetti. Ja, Martimum istället för Martimum. Ad. Ingen aning varför. Eller? Maybe it's a secret. In i ditt hus. I wanna look. Why wanna look? Okej, okay, I get it. Oh, hello! Fabian! The real Mr. Apple, tack så mycket för 100 bits! Very thanks. Nu är du högst upp i bits-listan. What happened? Hello? Okej, okay, vad står det här? Hej! Vem är det som har skrivit det här? Är det du, Hult, eller? Hej, jag är heterosexual Henrik, eller mitt smeknamn Henke. Min pappas konto. Vad står det här då? Hörde att du gillade vin, va? Vad är det här? Vem är det som har skrivit alla de här? Vad hände med medelpad? Väldigt viktig fråga. Den får vi inte ta bort, den skylten. KB. Så jävla kul. Är det du, Chasepan, som springer runt med dina jävla skyltar? Alex, kollar du eller? Jag har döpt Harald nu. Harald. Harald. Harald heter han. Det är Harald. Robin. Det är, ja, det kanske är Robin. Jag trodde det var du, Chasepan. Men du skulle aldrig göra något så hemskt mot mig. Icke. Icke så. Nicke. Jag ger mig mer potatisar här inne. Hur ser det ut här? We have some ingots. Men jag hittade inga diamanter. God damn it! Så vi måste verkligen göra ett sorting system snart alltså. Den skyltige. Vem är den skyltige? Haha, tack för oss. That was a really good one. I like that. I like it. Let's see. Jag vill höra låten igen. Är det för mycket begärt? Here we go. Jag missar en skylt. Okej, då ska jag kolla på den. Snart. Jag är en golfboll som ramlar ner. Jag vet inte om jag orkar mer. Jag vet inte om jag orkar mer. Kommit så långt. Kommit så långt. Jag var så högt upp. Men jag är en golfboll som ramlat ner. Snyggt att man ser någonting. Vad fan är så? Nice. Alltså så jävla bra låt. På with music again. Play. Okej, men nu ska vi kolla vad det var för någon mer skylt här. Vad har ni mer för skyltar? Där, heterosexuell Henke. Har du inte gillade vin? Här var en skylt. No sign of another sign. Är det något här inne eller? No. Where have you put the sign? Cold beer. Oh! Är den här? Pat.
haha. Men det stavas inte så. Det stavas P-E-T-Z. Get your head out of your ass. Så. Det var någonting jag tänkte på. Fick feber, åkte på dygnförkylning. Söndags har varit två kämpiga första dagar. I'm sorry about that.